Hej och välkomna till grytan här! Nej, som man kan säga. Man ska sluta lite på grytan. Sen jag tror att de börjar göra det mycket när de är på ön här. I alla fall, nu ska vi ringa på premiären för The Island Sverige. Säsong 1, avsnitt 1, livets utmaning. Mm. Ja, vet du vad det handlar om? Det är att de ska försöka leva i djungeln. Mm. Vilken djungel? Det vet jag inte vart som händer. Nej, det var några kändisar. Några kändisar? Ja. De fick inte vara främlingar. Det vet jag inte. För det kommer ingen vi ser då. Ja, vi får se här fram. 1, 2, 3. Discovery! Det här var lite i Sverige, jag kan inte kanske. Den tror jag finns inte i Sverige. Nej. 8 folkkära svenskar står inför sitt livs svåraste utmaning. Mm-hmm. Vad gör vi för dem? Ja, det undrar jag med. Jag tror Marcus också skulle säga exakt. Ja. Vad gör vi för oss här? Tjäna pengar, Marcus? Ja. Handlar det bara om en sak? Att överleva. Och att simma. Mm. Alltså, jag känner några utav dem som är... Ja, några här, men jag kommer inte ihåg dem helt. För den jag vet är Lisa Ajax. Ja. Den andra vet inte det namnet. Nej. Men jag känner igen dem. Några utav dem själv. Mm. Känner de flesta väl? Ja, men skulle du klara i den här öknen? Nej, det tror jag inte. Mm, jag kanske. Jag tror att vi gillar. Ska jag äta krokodilen? Ja. Ja. Man måste överleva och äta krokodilen. Ja. Eller den där valen i alla fall. Tyvärr. Vilka har det som krävs för att överleva? Han. Du tror jag. Nej, du bor på skogen så du vet mer om naturen och vad som kan äta och allt det där. Så det menar jag. Jag är mer i stan och vi i stan vet knappt någonting som du säger. Ni bönder som bor på lantbruket vet mer i naturen än oss. Nej, jag har inte sagt. Nej, det har jag inte sagt. Om du säger så här, lantbrukare mot någon på stan, skulle du säga att ni skulle vinna? Kanske... Vänta om man bara... Maria mot oss han! Ja. Känt. Ja, så är han det. Ja, vet du vem? Ja. Vet du vem han är? Ja, han brukar vara läkare för TV4 så här. Ja. För att han är ihop med Lotta Engberg. Jaha, visst inte jag. Nej. Artista Lisa Ajax. Är det förvånat? För jag tror nästan att det bara Lisa Ajax som är sången som är på det här programmet, tror jag. Ja. Nej. Vad heter de andra? Inte Susie. Nej, det är en till som jag. Thomas Wassberg. Vet inte vem det är. En skidåkare. Ja, idas legenden. Ja. Det vet du. Ja, jag har hört han är... Kocken, ja det är bra han kock. Och Robinson vinner den. Ja, men hon kommer vinna det då. Robinson är typ som det där programmet. Klas Eriksson. Mm. Den komiken. Jag har faktiskt sett om hur man fiskar, eller ja. No. Snarare vet vad man ska äta. Ja. No. Jag kanske bara gissar. 8 timmar tidigare. Uh-oh. Bara, den första övningen är att landa. Ja. Pandemarna, okej. Okay. Ja, varmt och unikt. Mm. Det ser fint ut. Mm. Varmt och fint, men jag förmodar att de tar deras mobila skurt och allt det där. Ja. Allt, så det var bara en dag. Jag vet inte hur många dagar eller en dag månader. Ja, det vet jag inte. Ja.
Ja, det, är... det vet jag inte. Om man är inte intresserad av så här, i alla fall jag var aldrig intresserad av så här, att gå till naturen och kampa eller så här, i för skola så. Tycker inte jag. Nej, men det är ju jag tycker mest var kul. Jo, jag tycker mest kul bara när vi ska grilla korv och så här. Ja, det är det enda som är gott bara. Mm, och så bara. Bra att försöka överleva i skogen och djuren. Ja. Vet förutom att hur man gör. Ja, förut- eld. Ja, eld gjorde vi inte faktiskt. Tält. Ja, tält gjorde vi inte vi. Nej. Alltså, vi har aldrig varit med när vi har tält och så över. Vi kanske har gått dit bara. Alltså, ja. Gjort så här eld och så här på. Som man ska göra eld alltså. Ja. Eller typ som en bänkare eller sen alltså, typ en uppe som är till för att elda. För det fanns inte eld eller vad som helst. Nej. Men jag kan tänka mig på den där ön så är det så. Ja. Att där får man elda vad som helst. Eller? Ja, det är ju troligt. Du... Kanske inte på den här träningen, jag tänker mig. Ja, det är nästan inte, och de måste lägga runt stenar för att inte ska sprida ut äldre mer. Sant. Men om jag skulle göra det här, det första jag skulle hitta är kokosnöt. Ja, men ta fan! Nu pratar jag inte om dina kokosnöt. Nej, men ta fan! Nu pratar jag faktiskt om... riktigt äkta kokosnöt, för de är faktiskt goda. För jag skulle vilja dricka dem med... Jag dricker, om jag fick välja någonting som är från naturen, om jag var tvungen att ta bort mjölken, då är det kokosmjölk. Ja. För min del alltså. Ja. Inte havremjölk, inte för min del, eller vad det finns för annat, vet jag. Bönmjölk eller vad det kallas, jag måste ta mig. Ja, man måste göra själv, eller ja, man beror på gänget. Jag vet inte om programmet utgår att man måste samarbeta eller inte. Jag tror det är samarbete. Vet du göra el, Marcus? Ja, kan ni göra el? Ja, skapligt. Ja, men jag pratar inte om... Jag pratar inte om så, jag pratar om bara gör det naturligt. Alltså, inte just att du tar något från olja eller för att tända upp det. Nej. Det är väldigt testa. Jag gjorde det i skolan en gång så här. Väldigt svårt. Men jag lyckades det ut. Ja. Att säga någon till så måste du veta exakt hur du måste väcka. Och sen ska du ha ett, som sagt, lite gräs med typ, vad kallas det? Små pinnar såklart, men sen är det också så här buske. Mossa buske, ja. Som du trycker i så här och får upp elden. Ja. Det var faktiskt kul att göra så faktiskt, men det är väldigt jobbigt. Så jag skulle inte rekommendera att man släcker eld. Nej. Om man är ute på... Kanske om man ska hitta en annan ställe, ja, men inte sen när man ska gå tillbaka. Det är så, för det tar sig en annan tid. Ja. Ja, det är viktigt. För när man går så ska man inte... Även fast Marcus gör ofta. Gå bara förbi alla grenar och så här. Men man rekommenderar alltid att man ska hugga av dem så att du ska inte nutta på dem. Mest för att det ska komma någon fästing eller om det ska komma något djur på ett arm eller liknande. Eller också skador i sig framförallt. Och man vet inte att det finns någon ordentligt sätt som hänger på de där grenarna. Nej. Jag tror att teknologi får man inte ta med. Det kan man inte. Jag vet. Ja, det blir känns konstigt att säga att jag kommer inte höras på ett tag i några månader. Mycket, jag vet inte hur lång det tid det här är emellan, men det är väl några månader kanske. Ja, det är ju allvar nu. Man kan mycket djur och insekter, växter och sånt som man inte vet vad det är i någon annans miljö. Men nu var vi i Sveriges miljö. Vi ska till ön, eller djungeln. Åh, simma! Det är kul att simma. Fortsätt simma, fortsätt simma, fortsätt simma, fortsätt simma.
Det där måste vara otroligt att jobba. Eller jobbigt. Simma med väska och tunga grejer. I vattnet. Eller om det. Och inte se botten. Det. Häftigt. Vad har hänt? Man släppte av sig från båten och simma in till. Ja, har du det? Har du redan tränat på hur de ska leva? Ja. Ja, de kunde fiska. Elda och sånt. Okej. Ja, så det vet som att det här går lite då på grund av lite video... Ja, det sker ju medansatt. Så därför, så Marcus kommer vara stjärnan för ön här. Välkommen till ön, vad heter ön Marcus då? Det sa de inte. Jaha, jag tryckte om... Ja. Nu ska jag göra plats och mat. Plats. Och jag undrar faktiskt om man har med sig fler kläder eller om man... Det beror på vad man får ta med sig faktiskt. Ja, jag vet inte. Eller du borde veta. De tog med sig väskor och sånt. Det är väl lite grann, men de får... Ja, vad får de ta med? Nej, mest du fick på. Ja. Bara, ingen tandborste. Nej. Eller det handlade med överledning så att det var ingen tandborste den tiden. Sånt. Nej. Så hur ska man göra rent? Det var att det var... inte som man gjorde förr i tiden. Man... Ja, det... När man gör rent tänderna. Gruppen på skon är lite bort dit då. Varför har de en bensindunk? Jag vet inte om det är... Eller bränsledunk, om det är färskvatten eller så att de kan dricka, ta sig emellan. Jag vet inte. Ja, kanske det. Vem tror du kommer först inte klara av att det här? Jag tror på Lisa Ayers. Inte kommer att klara ut. Jo, jag med. Hon är mest den yngsta, sen hon sa att helt själv hon är inte sin favorit, så nej. Jag tror hon kommer vara mest den jobbigaste. Ja. Så jag vet inte vad programmet går ut på, att om man ska ge upp sen får hon gå hem eller... Nej, jag tror hon är där till mig och försöker så mycket som... Ja. Mm-hmm. Och hjälpa varandra. Nej, precis. Hon är speciell uttryck. Men när man var yngre och tränade mycket såklart. Ja. Men tyvärr i den åldern, eller han kan träna fortfarande, men det är kanske inte bra på. Han har tävlat med till samma som med Gunde Svan. Mm-hmm. Han. Det är en jävla fiska på en båt. Eller fiska ja. Eller man måste inte fiska för man åker. Och leka. Ja, du får inte tillgång till en liten båt. Nej. Du kan göra en båt. Ja, och helst kan man inte rekommendera sanda. Så måste in i skogen. Ja, vill du ha på en strand så tar upp ett mer. Ja, jo. Det är det de letar efter. Så kan ha, göra, vet du det. Ja, en bas. Mm. Ja, tyvärr. Mm. Ja, inte farligt. Tänk på alla förfäder och blabba. Vidare som har haft som bodde på ön eller så, det är inte alls mycket. Mm. Mm. Bara du och jag mot världen. Nej. En låt. Ja, hellre ett håll än flera håll att ni inte vet vad ni ska. Ja. Det är det värsta bit. Mm. Ja, men jag har ramlat. Någon gång har jag gått. Så. Ja, de är hala. Som tur behöver, så har de bra skor så här. Ja. För att även om man ska överleva så ska man kanske om man ska lite nog så ska man ha haft utan skor.
Eftersom man hade inga skor förr i tiden. Nej, det är typ överleva i... Ja, så de... Ja. Oops. Jag tror att vissa hennes kläder är vattentäta. Ja. Vattentäta torkar. Ja, men det är jobbigt. Ja, det är kanske jobbigt. Speciellt när det är mörkt och sen när det är blöt. Mm. Ja, då blir det förkyld. Ja. Oavsett om det är jättevarmt så är det lite kallare. Ja, det är det. Så att ja. Mm. Ja. Det är därför man inte vill heller ha när det är kallt. För om det regnar sig varmt så kan man ändå frysa. Ja. Och de kom precis. Och då... Ja, dags att göra en liten tält, Elia. Det är sånt här vi känner Max varje gång när vi kör Minecraft. Ja! Ja. Mm. Perfekt för din pappa. Perfekt för din pappa. Vänta, är det redan slut? Nej, det är typ små pauser. Jaha, jag tänkte säga reslutet, det kom till senare i avsnittet. Ja, det var det jag tänkte säga, se senare avsnittet. För jag sa med True Run och se senare avsnittet. Men det är som att det är sänder på tvn och då avsnittet och paus emellan. Ja, fast det är sänder på tv, det är på Discovery Plus. Bara, som jag vet. Ja, det här sänds på tv. Ja, kanske jag också. Det var TV3 eller TV5. Fem minuter skulle jag inte säga. Typ en timme och en halv kanske. Mm. Ja, IP3 skulle vara väldigt bra, ja, men nej. Tyvärr inte alla har IP3. Nej. Jag har aldrig ätit krabba. Nu är jag. Mm. Smakar det gott? Nej, det sista jag ska, men jag gör inte. Nej. Jag brukar inte gilla havsdjur utan fisk. Fisk tycker jag är helt okej, men jag brukar inte äta så mycket havsfisk. Eller havsdjur. Nej. Vill du sova i djungeln? Alltså någon gång kanske jag vill inte i fler månader. Nej. Och så ska jag överleva. Hur länge? Ja. Du bor länge? En månad? Nej. I 24 timmar? Ja, men... Nej... För dig kanske... 2-3 veckor. Nej, du skulle inte klara det. Eller hur? Eller hur? Ja, men du klarar det bättre. Du var min natur. Mm. Okej, ska du känna dig ensam? Nej. Är du också här? Jag vill se mig inte. Från storstan till djungeln. Mm-hmm. Nu klarar man det. Ja. Så nu kan inte hon köpa. Nej. Marcus, jag ger dig 1000 lapp om du ger mig 6 stycken krabbor till lunch. Ja. Så bara, okej. Okay. Jag hittar bara 5. Jaha, då blir det halva priset. Ja. Mycket kläder. Jag vet inte om jag ska säga så mycket. Va? Jag har ingen sån... Jag kommer aldrig ha en sån typ av klädförråd. Nej, jag tror inte du kommer ha klädning heller. En klädgarderob. Ja, men jag pratar inte om så här, varför sorts. Jag pratar mest bara om själva verket. Det är fint. Antal. Mm. Bums i bums. Ja, då får inte ens... Äter det. Tak. Nej, inte tak. Det kallas för när man typ som en... När man bara kan... typ hela kroppen så här princip skyddad som att du är... Jaha. Som att du är egen säng. Sovsäck. Typ, ja. Att du är en egen sovsäck. Att du inte behöver ha öppet så här.
Nej. För nu har man kläder på sig också. Ja. På någon. För det skulle jag ha, för bara för att jag vill inte ha några kryp eller så kommer bara... Nej, så blir jag väckt bara. Ja, det är att då får man ta med sig mer. Mm. Det är att det, då man tar det där som det så går. Ja, men du har de samma kläder typ. Ja. Alltså, det... Det blir bättre ut. Jag fick se, jag ser, ja, ser det är så. Sån ute i samma som du gör. Det är en mark. Nej. Och sen din pappa hämtar bara, vad gör du Marcus? Jag sover. Ja, men så är det en fin säng. Men ja, för att jag lovar Kazuki att i alla 20 timmar. Vadå? Ja, det är inte djungel, det är till för vandra. Det växer hela tiden och människor. Oj, krokodil. Nej, det är bara en krokodil. Bara en krokodil? Ja, det är ungefär som du ser en tjur. Nej, det är bara en tjur. Jag vet. Mm. Ja, det är djungel. Tyvärr, oavsett, du kan inte ha tyvärr massor av produkter glitter i håret. Glitter och... Mitt i håret så här för att få det se bra. Jag har kläckat. Inte med djungeln. Jo. Nej. Eller om du vet vilka produkter du används. För att alla våra shampoo och så här, det är naturligt i princip. Så vet du hur man blandar och får upp sina shampoo, det blir bra. Mm. Nej, drick vatten från havet. Det går, men det är... Inte rent 100% sett. Nej. Det är så farligt va. Ja. Men, är det ett vatten som rinner ner som ett vattenfall, då kan du använda det faktiskt. Ja. Så att, när det rinner ner. Som en liten, ja, våg. Inte våg, men alltså typ som en vattenfall, ja, när det åker man ner. Det kan vara bara en liten, ja. Ja. Så det är vad jag menar. Mm. Ja, en vandrarpinne. En vandra. Ja, det gäller vilka rätt personer som kommer in i programmet också. Därför jag tror att Lisa X har svårt att säga, hon har inte hört så mycket tur sen. Men nej. Hon säger fel, hon kommer ångra om hon inte håller med. Ja. Eller, det kommer hon förmodligen göra att ångra att hon var med också. Jag är säker på det. Jag tror att det är ett bra äventyr också som man upplever med. Ja, den gången när vi... När alla våra maskiner exploderar. Eller tar över oss. Då måste vi leva så här. Ja. Ja, men karta eller sånt som jag vet. Eller kan man kanske... Mycket piss. Kompass åtminstone. Ja, men det... Ja, för jag tror man måste, du vet. Eller kameramännen måste veta, åtminstone för att de ska veta vart de exakt är i det där när de pekar på djungelmappen. Ja. Så att... Ja. Kom överens, det är det värsta. Ja, det är det alltså. Är jag själv så ja, då vet jag blir. Jag tar mina steg. Mm. Så att... Oh, det var fina kläder. Och hus. Det är väldigt fint med vitt, men det är lite väl mycket vitt i min smak, tycker jag. Doktor Mikael! Ja, det är väldigt jobbigt och vet inte vad det är i vattnet heller. Om man ska simma med packningen. Det kan ju finnas olika djur som inte de vet heller. Så det... Du har väl simkalsonger? Det beror på vem du pratar. Nej. Ja, men jag menar alltså den som har simkalsonger. Ja, det är han Vassberg. Thomas Vassberg. Han har simkalsonger, tycks det. Nej. Det här var... Ja. Spilda myror! Det kommer en avsnitt. Jag vill inte. Men det kommer en avsnitt. Det betyder slut. Ja. Fan.
vet inte. Ja, men ja, nu såg jag inte ens eller, ja, typ halva fast jag vill slå poängen lite grann på det sättet. Jag tycker det är en ganska intressant program alltså, att ja, när jag ser kändisar försöka överleva. Jag får se hur deras instinkt är och hur de tänker på. Ja, ja, det så att jag tror det kommer bli kul avsnitt framöver när vi kommer nästa gång så att, jag längtar redan till nästa avsnitt så att. Ja, det väntar. Men fast jag inte så halva, men det kommer jag kolla igen efter det. Ja. Så att, ja, vad tycker du? Jag tyckte det var ett häftigt koncept att kändisar som får till djungeln och försöka överleva och det borde, ja, men jag tyckte det är ett riktigt bra, ja, idé. Mm. Lite annat och lite, ja, och sen fick jag lite att det känns lite som Robinson men inga tävlingar och sånt på, men jag tror att det behöver överleva, då fick jag, ja, mm. Och det, ja, jag tror det här är, kommer gå hem. Ja, det här tyckte jag i min smak. Mm. Så det var riktigt bra gjort också. Du håller med om. Så väntar jag redan till nästa. Ja. Avsnitt 2. Yes. Så vi ser här så att om den släpper så att kanske vi kollar direkt. Så. Jättebra så att. Ja. Spännande. Juhu. Hej.